Vi lever i en dramatisk tid. Väpnade konflikter sargar vår omvärld, skickar flyende människor över gränserna. Ingen står opåverkad. Och mitt i allt det här så snurrar både skarpa motsättningar men också djup medmänsklighet. Kulturarvet har kommit att få en central roll i det här dramat. Och kulturarvet får inte reduceras till ett länge sen. The past is never dead. In fact, it's not even past, säger William Faulkner. Och jag tycker det ligger mycket i det. Det förflutna är aldrig dött. Det är inte ens förflutet. Som människor är vi dömda att ständigt leva med det förflutna. Vi kan inte undkomma det. Vi kan bara förhålla oss till det. Det berör och det griper in i människors liv här och nu. Och det är den tanken jag vill att vi ska bära med oss när vi tillsammans nu under ett par dagar utforskar kampen om kulturarvet. Hjärtligt välkomna ska ni vara till höstmötet 2015. Det är inspirerande att se så många av er här ifrån så många olika håll och kanter. Och jag är övertygad om att om vi öppnar våra sinnen och verkligen tar oss tid och möda att lyssna på varandra och samtala med varandra så ska vi få två fantastiskt bra dagar tillsammans.